Tjena och välkommen till en ny video. Det här är vår femte foottrap med min lillebror. Tjena Arad. Jag kommer välja, han får välja lite ibland. Jajamensan, sen blir det ingen på fredag. Och då ska vi göra med vår farsa. Jag och min bror har gjort. Min morsa vet inget om fotboll, men ändå. Vi kör väl helt enkelt igång. Vi går in på online. Draft online. Lös in. Och 4-3-3. Min vanliga. Den tar vi. Välj en kapten. Står det väl. Ja. Ronaldo 98. Men jag vill köra anti-La Liga-lag. Så därför tar vi Sanchez. Vi ska inte välja något La Liga-lag. Vi ska försöka ta Premier League. Oj. Jag är ju lång i det här. Fan Percy. Du får bli lång. Lång. Anti La Liga-lag. Kom ihåg det. Höger. Mané. Varför inte? Pogba. Jo, Pogba. Han kanske kommer med oss. Keita. En ganska bra. Kim Källström. Ja, men man kan väl ta Kim Källström. Men sen kan han få sitta på bänken. Eller Liga. Premier League. Kom igen nu. Kroos och Iniesta har vi där. Men vi tar Holberg. Anti La Liga sa vi. Ja, men här har vi ju Delf. Vi går över till vänsterback. Oj där. Filip Luis, kom igen nu. En La Liga. Premier League ska det väl vara. Vi tar den där Bundesliga vänsterbacken. Sen ska vi vänta lite tills vi får någon på reserven. Vi kommer inte få fem här. Kanske det, kanske. Sluta ge negativt. Förlåt, alltså han är så dum i huvudet. Kabul tar vi. Vi går över till andra mittback. Adelien, det är ju bra där. Först är ganska bra. Vi går över till högerback. Ge oss Bellerin nu. Juanfran, Dani Alves. Ja, men där har vi ju Zabaleta. Det är ju bra. Målvakt, kom igen, Hugo Lloris. Bravo. De Gea. Precis som De Gea. Nu går vi över till våra reserver. Första reserv. Kom igen nu, Premier League. Men då får vi väl bli Pereira. Andra reserv. Kom igen nu, Premier League. Eriksen. Vilken överraskning. Tredje reserv. Med en bra nu. Mkhitaryan. Mahrez eller Mkhitaryan. Det får bli Mkhitaryan. Fråga mig bara inte vilket bra lag vi håller på att få här. Hernandez finns ju. Då kan vi väl ta Hernandez. Vi går över till Lukaku. Vilken överraskning. En bra här. Första avbrytare. Ge oss någon grym nu. Costa. Ronaldo. Ibrahimovic. Messi. Vi sa ju Ibrahimovic. Messi och Ronaldo på nicka. Ronaldo där. Cavani, Neymar. Neymar. Men vi tar ju Eden Hazard. Edwin Hazard. Bror till Sagan om ringen. Kallar vi honom där. Vi tar väl Mata. Kom igen nu. Ge oss någon bra nu. Kom igen. Wanyama Alonso. Och han kan ju spela vänster också. Kom igen nu. Bellerin. Kom igen nu. Ge oss någon bra. Näst sista spelare. Men Walker. Kai Walker. Väldigt bra. Och så en målvakt. Vi har ju De Gea. Vi kan ta Tim Howard. Nej, vi tar inte Tim Howard. Vi tar Sirigu. Nu ska vi fixa till vårt lag. Det är bäst att vi tar Lukaku där. Nej. Som faktiskt tar ner. Men vi tar Zlatan. Det får ta ner lite. Hazard. Där tar vi Mata där och så får ja! Nej, nej!
formell den är ju väldigt bra kemi hittills. Kan vi få en 100 kemi? Ja, det kan. Om. Mkhitaryan, kom igen. Där har vi 99 kemi. Mer än 99 måste vi få. En till upp i kemi skulle bli så himla toppen, eller hur min bror? Ja. Fast man sitter och chillar med. Jag ska försöka få en till här om vi har Alonso här. Ja! Jag är Alonso ID. Tränare. Tränare. Nu vänta. Ja, men där tror jag att vi har ju 100 kemi. Vi tar Lukaku istället för Long. Eriksen också. Eriksen istället för Guerra. Och så tar vi ut Hector Bellerin. Och då tar vi väl in Hernandez där på bänken. Ja, när är vi klara. Sen ska vi kanske att vi får lite bättre... Ja. Och så kanske vi får ännu mycket bättre om vi tar in Bellerin där. Och så får vi väl bättre om vi tar ut Källström ur bänken och lägger... Nej, vi fick värre för det. Och men här har vi det. Reserver har vi ju... Pereira... Guerrero, Zabaleta, Källström och Long. Avbrytare Lukaku, Sanchez, Delf, Eriksen, Hernandez, Bellerin och Sirigu. På plan har vi De Gea, Kaimokin, Alderweireld, Kabul, Toaletten, Xabi, Marco Alonso, Mkhitaryan. Där har vi Juan Mata, Højbjerg, Mané, Zlatan och Hazard. Har vi väl. Ge oss någon bra tränare nu. Ingen från Premier League, va? Jo, nej. Så vi han... Vem är bara brons? Vi tar han högsta rejtad. Nu ska vi se vad rejtad. Får börja få ju lite, sen får ni se lilla mig. Ska jag förklara för er. Toppspelare, Lukaku, Mkhitaryan och De Gea. Wow. Anfallet är uppe på 85. Mittfältet 81. Försvaret 80. Vi har alltså 4 spelare från Manchester United, 4 från Spanien och 19 från BBL. Lagkemi 100, lagbetyg 187, truppbetyg 187. Ganska synd att vi inte rådde tre mycket mera. Men det är väl vår 5:e footdraft. Tackar och så vi ses vi väl på fredag eller någon gång i livet. Eller så vi ser också andra videos som kan vi göra. Tack och hej!